Vi har saknat er. Våra hjärtan står för rött, vitt och blått. Are you with us next season? Vi delar alla samma dröm. It's not the same without you here. Jag är kvar. Är du? Together, we are not alone. Tillsammans är vi starka. Vi är starka. Vi är starka. Vi har saknat voice cracked.